Sjung för gamla Djurgården nu. Sjung av hjärtat, sjung. Sjung för minnena som vi tillsammans delar och sjung även för upplevelserna som vi har framför oss. Sjung för alla vinster som vi har firat. Och sjung för motgångarna som gjort oss starkare. Sjung för historiens vingslag som finns etsad i hovets tegel. Och sjung för framtidens hjältar nere på isen. Sjung för dina vänner. Sjung för din familj. Sjung för skölden. Sjung för Stockholm. Och sjung alltid för Djurgården. Nu fyller vi hovet tillsammans. Skaffa ditt säsongskort idag och stötta laget i vårt hjärta. Alltid, oavsett.